Jag ser inte bara lycka i det här ansiktet, men vet du vad? Det kan jag förstå. Vi har lite saker att fixa. Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Lantliv. Vi har ju varit på äventyr med Mari och hon är trött. Hon sover, lilla tjejen. Men jag tänker att vi ska fortsätta och gå lite på äventyr med Mari för det var så roligt. Jag tyckte det var lite mysigt att snacka med byborna och hämta lite mjölk och mjölka kon från laktos och grejer. Ska vi se, Lilo, åh, du är så duktig. Hon är ju lite pedantisk eller vad man ska säga. Åh, hon pratar med lilla babyen. Du vet vad, det här är ditt fel. Okej, det är viktigare. Vad gör han för någonting? Visa bildkort. Lär henne att prata lite grann. Och det är ingen chock att Sammy går rätt till trädgården. Åh, kolla på de här paprikorna då! Skörda paprikor. Åh, kolla på dem! De är så fina! Åh. Kolla här! 3 kronor styck för en paprika. Jag vill ha det priset. När jag går i butiken. Helt mogen med en skarp smak kan ätas för sig själv som lite extra krydda. Så bra. Fick hon. Och ja, hon tog inte resten. Kanske de inte var helt mogna, vem vet. Oh, och kolla på Maris plantor! Pumpan och vattenmelonen. I säsong, precis. För det är sommar nu. Men snart är det höst. Kanske vi måste sätta ett litet tak här eller någonting. Vi vill ju ha möjligheten att få plantera året om. Okej, jag tror egentligen det är dags för de här att gå och lägga sig. Klockan är jättesent! Sami, vad gör du uppe? Gå och lägg dig. Oh ja. Full energi på den här tjejen. Lido också. Okej, kanske du ska ta med dig lilla tjejen upp i sängen. Mario är trött och står om alla. Ja, Sami tar med henne upp. Så bra. Oj. Är det dammigt här? Oh! Strömmen är avstängd, men vet ni vad? Vi har råd att betala. Så det kan du få lov att göra före du går och lägger dig. Betala räkningen 3761. Det är bra att vi är två vuxna i det här hushållet. Så där vet du. Nu kan du dammsuga. Okej, kanske inte mitt i natten. Vi kan sova först, dammsuga efteråt. Mari börjar på skolan om en timme. Mari, kom ner, kom ner, kom ner. Äta. Och kanske fixa lite kul också och hjälp. Du ska inte äta tårta. Det är dåligt för din mage. Laga fruktsallad. Åh. Laga familjestorlek med grönsaksdumplings. Nej, nu ska hon till skolan. Okej, hon får skolmat i skolan hoppas jag. Okej, hej då Mari. Stackars Mari. Då kan Lilo få lov att laga mat istället. Och Sami vaknar och går rätt ut till sina plantor. Lilla Sunniva sover. Gullen, och hon luktar lite äckligt. Så vi får se till att hon får ett bad också. Coola Lilo står och lagar mat i sin pyjamas. Så glad. Stolt över sig själv. Men hon måste ju ta hand om djuren också. Mycket att göra nu. Ska vi se, den är smutsig igen. Vem kunde trott? Inte jag. Jag kunde aldrig gissat. Åh, nu ska jag småprata lite grann. Jag vet inte varför jag tycker det är så gulligt när de gör det av sig själv. De går så bra. Här kommer hon i sina finkläder. Gullen. Åh, oh, luktar gott. Nu sitter vi igen ett bad i finklädningen. Åh, gullig. Åh, en badanka också. Du. Kolla på den där tjejen då. Hon tycker om att bada. Så bra. Så bra, så bra. Lilo städar och står på. Städar hos hönorna, ger dem lite mat. Det är mer jobb än man skulle kunna tro med de här korna och grejer. Jag tror inte. Alltså om man bara spelar med en helt vanlig familj. Alltså inte så här, åh, nu ska vi köra lantliv, men nu ska vi bara spela Sims liksom. Så vet jag inte om jag hade haft tid till så många hönor. Det går ett fulltidsjobb och i tillägg måste jag gå ut och städa varje dag. Vet inte, kanske. Kanske. Prova en dag. Ja, det känns inte som att
Garnet i Nuts & Berry har så väldigt lyst på att ha några grejer. Men vi får se. Kanske. Kanske Tia har väldigt lyst på. Vad gör du, Sami? Städa hönsgården. Men det är nedstädad. Någon har kommit före. Hon behövde inte städa hönsgården, men hon ska i alla fall tvätta händerna efteråt. Åh, lilla kycklingen där. Ska vi se strumpan. Den här kon är alltså en 7-sovare. Ska vi se om hon kommer ut nu. Nej, kalla på strumpan. Nu kommer hon, vet du, kom så ska vi tvätta dig. Så glad, oj. Så söt tjej. Oh, jobba då. Alltså kor är så söta. Jag har aldrig varit på det själv, men jag har så lust att gå på så här kosläpp, eller heter det? Om våren, när korna har varit inne hela vintern. Och så ska de få lov att springa ut på gräset. Och de är så... Alltså jag har sett bara video på det då. Och jag vill verkligen se det i verkligheten. Verkligen se det i verkligheten. Okej. Sami har funnit sig lite mat. Vad gör lillan på? Hon sitter och väntar på maten sin. Okej. Bort. Okej, du får hämta en egen portion. Denna kan lilltjejen få. Oj, ja, hon är mätt. Okej, men hon är ganska trött. Så kanske vi måste egentligen lägga henne i sängen igen, även om klockan är snart 2 på eftermiddagen. Okej, Mari är hemma från skolan och hon är sur. Och hon glömde göra läxorna igår. Eller jag glömde att säga åt henne att göra läxorna igår. Så att det var inte så bra. Men vi kan ju spela lite på datorn. Så kanske hon blir lite glad. Och så kan vi göra läxorna. Och så kan vi gå ner till byn. Ska vi se. Ja. Lilo stövsuger för fullt. Du kan gärna stövsuga här nere också. Stackars Mari. Men det ser ut som hon fick lite mat i skolan i alla fall. Det är bra. Åh. Åh, så arg. Varför fick hon inte hyfs? Oj, vad spelar hon för något? Åh ja. Är det SimCity? Nej. Ska förstöra alla hus? Det var inte så bra. Va? Jag har aldrig sett det här förut. Vad menar du? Mari, det där får du inte spela. Ska vi se. Spela Sims för evigt. Det är bättre. Det är lugnare spel. Ska vi se. Yes. Det är bra. Det är bra grejer. Håll i dig. Simson, håll i dig. Du är bara tonåring, Mari. Okej, okej. Lilo dammsuger och dammsuger och luktar lite prutt, ska vi se. Ta ett litet bad. Åh, ta ett bubbelbad. Hon förtjänar det. Oj, vem är den här tjejen? Ha! Hon var cool. Hon var jättecool, kolla på henne. Wow. Okej, jag vet inte riktigt vem hon är. Kanske hon plingar på, men jag såg inte någonting så jag vet inte. Oj, jaha. Någon som badar här. Oh, Sami hjälper henne med sin vattenmelon. Och här har vi några tomater. Plocka dem, Sami. Utveckla! Hon kan utveckla dem. Kan hon göra det med dem här också? Ja, kolla här. Det är bra jobbat. Utveckla alla allihopa. Samis hårda arbete har betalt sig och hennes tomatbuske har ökat till bra kvalitet. Så bra. Så bra, Sami. Det är verkligen hårt arbete. Hon är ju där hela tiden. Hela tiden. Och jag nu. Fortsätter och fortsätter. Åh, de står och pratar. Åh, hon gör läxorna. Små pratar. Man kanske ska hjälpa henne med läxorna istället. Nu har Sami skördat alla sina plantor. Jag tycker att vi lägger in dem i kylskåpet. Så har vi massa mat. Tarorot. Ät den inte rå. Koka, stek, mosa eller baka den. Här. Stärkelserika rotfrukten för att få fram den jordiga och lite söta smaken. Okej. Okay. Sådär. Nu har vi lite extra mat att laga. Det behövs.
Läxan är klar, Marie. Bra jobbat. Hur mår du? Du är väldigt trött. Och uppmuntra grödan att växa. Det ska jag göra. Åh ja! Kolla de små som flyger. Det är en massa sådana här solros. Nej. Maskrosfrön. De flyger upp i luften och försvinner. Små gröna fingrar. Mari blommar upp på samma sätt som sin skörd av växande plantvänner. Är de här spirande känslorna ett tecken på att hon gillar trädgårdsarbete? Ja! Mari älskar trädgårdsarbete. Gud vad kul. Har vi? Ska vi se här. Nu har hon... Ska vi se. Hon gillar trädgårdsskötsel och ogillar fotografering. Från den gången hon var med snigeln och skulle ta bild av en snigel. Det var inte någonting för henne. Men lilla Mari älskar precis som sin mamma. Gud vad gulligt. Okej. Lilo, käka tårta. Jag tänker mig, Mari är väldigt, väldigt sliten. Så kanske hon ska få lov att gå och lägga sig. Så kan hellre... Ja, lilla Sunniva sover. Kanske hellre Sammy och Lilo kan gå och hitta på någonting kul. Så Sammy ska få lov att åka med vår kära Lilo. Kolla på den här coola killen. Ska vi se vem som gömmer sig här inne. Oj. Wow, kolla! Den här hittar jag på galleriet. Det är jätteroligt. Okej, vi ska bobla lite grann. Och här har vi en bartender också. Eller? Beställ dricka. Åt gruppen. Och lite söt och kryddig kanske. Det är karaoke-tävling på karaokebaren. Simmarna kan testa sina silkeslena sångfärdigheter genom att välja sjung i karaoke-tävling på någon av karaoke-maskinerna i byggnaden. Vinnaren meddelas klockan 23. Okej, kanske vi ska göra det då. Det är jättegul, faktiskt. Oj, hon är cool. De två sjunger redan. Oh, där var hon. Han är också ute på karaokebar. Ska vi se. Lilo. Åh. Du gör min dag så mycket bättre, tack för att du får mig gullig. Gullig. Okej, de dricker lite grann. Kanske vi kan dricka. Titta på karaoke tillsammans. Sån, nu. Sjung i karaoke tävling. Sjung duett. Åh ja. Kul kväll. Sammy också. Sjung i karaoke tävling. Skakad inte rörd. Okej. Åh nej, Lilo behöver kissa. Spring och kissa, Lilo. Det är inte värt att kissa på sig för att vinna karaoke-tävlingen. Åh nej, det var någon som tog hennes plats. Okej, vi får se på Sammy. Come on, come on. Oj, lite massa ljud här. Så är det film i bakgrunden. Zombierna, vet du. Åh, kommer ni ihåg zombierna i Sims 3? Gud, det är nästan glömt bort. Och klättrar upp i jorden med fullmåne. Jätteläskigt för en liten tjej. Att spela. Och kolla, vi har fått fin besök. Ljudet är här och hör på oss sjunga. Kanske vi blir upptäckta. Du kan gå och lägga dig. För vi kommer in då. Och klockan är snart 23. Sammy, kom igen. Okej, Sammy är färdig. Oh, 44 av 100 poäng. Okej. Spännande då. Det var inte över. Jag tänkte såhär 50. Ja. Okej, jag tänker att vi ska spela lite bowling tillsammans. Vad gör du för någonting? Skojar du? Jag visste inte att det fanns. Okej, vi vann inte. Jag visste inte att det fanns. Lilo. You go. Och nu kommer han och spelar med oss. Vad gullig. Kolla på dem här. Okej, var färdig. Gud, vad coolt. Va? Jag visste inte att det var en grej. Okej, kom hit. Vi ska spela tillsammans. De spelar. Hon vill inte. Okej, kanske vi ska spela lite bowling. Ändå. Och kolla på det här då. Wow.
Bjud in att bovla. 10 runder. Oj, det håller säkert med 3. Klockan är lite sent. Okej, okay, okej. Okay. Nej. Oj! Oj, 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 Sami. Det går bra. Det går bra. Okej, okay. Är det Lillos tur nu eller? De har passande kläder. Okej, okay, det är fortfarande Samis tur. Kör hårt, Sami. Du klarar det. Way! Ändå bra. Ändå bra, Sami. Nu är det Lillos tur. Eller? Yes. Lilo tar upp. Så. Och aj, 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 aj. Och hon blev lite... Det tyckte var lite pinsamt. Oj, hon är så trött. Kom igen, hörni. Ska du mysa nu? Åh, oh, det är bowlingsfärdighet också. Okej, okay, en bra, Lilo. Du klarar en bra. Okej, okay, Lilo, kör igen. Way. Bra jobbat. Åh, oh, hon blev glad. Hon ba, det är så det ska göras. En liten flört. Vad menar du? Okej, okay, jag tänker lite så här. Lilo tycker om en massa. Så vi får se om hon tycker om en lika mycket. Alltså kolla på de här två. Mm. Och nej, som igår. Okej, okay, hon var lite hungrig. Kom tillbaka igen. Lilo bara, vad händer? Käka lite chips som hon har käkat på för dig. Okej, okay, gulligt. De här två tjejerna. De fortsätter. Gullungar. Okej, okay, de här två tjejerna. Har. Nej, kom inte förstör nu. Sluta, det är ingen dubbeldejt. Okej, okay, okej. Okay. Jag tror ändå att vi måste börja röra oss hemåt här. Men de här två tjejerna har fått lite att tänka på. De har ju varit bästa väldigt länge. Och nu verkar det som att båda två är lite interested. Okej, okay, de är jättegulliga. Och så kommer de här två och förstör. Men de är helt slut, båda två. Och klockan är 4:30 på natten! När kom vi? Typ klockan 8. Åh, oh, hjälp. Ibland tänker jag typ så här. Fördelarna med en öppen värld är ju att... Nej, nackdelarna med en öppen värld är ju att man inte kan reglera tiden. Alltså att allt tar allt för lång tid. För att ta sig till en plats tar så lång tid. Och så och vara där tar så lång tid. Men det känns ju ändå som att när man inte har en öppen värld så kan man ju fiffla lite med tiden. Så att det inte tar 8 timmar att gå och bobla. Liksom. Eller fattar ni vad jag menar? Att när man kommer hem igen så bara, okej, okay, det tog 2 timmar kanske högst. Eller 3. Eller, alltså att det ändå är lite reglerat för nu. De här skittrötta och kommer till att sova till klockan 2 imorgon. Bitti, men det får nog bara gå. Mari är vaken! Och helt utvilad. Okej. Okay. Okej. Okay. En liten dusch behöver du. Okej, okay. Mari äter lite tårta. Vi får se hur hennes mage ser ut efter det. Ser hon på matlagningskanalen? Nej. Jo. Kolla där du. Oj. Ja. Det var bra. Hon ska börja på skolan om en halvtimme. Okej, okay, Mari är på skolan och den här tjejen har vaknat. Och käkar lite dumplings. Och sätter sig nu i matstolen. Matstolen. Okej. Okay. Jag vill egentligen vilja väldigt gärna se om Sammy kommer in hit. Och så börjar de prata. Och så vill jag se vad de pratar, vart det leder. Om man säger så. Att jag inte fifflar med det. Men att de ska få fiffla själv. Åh, en liten vänskaplig kram. Gud vad söta. Det ser ut som Lilo så mycket högre. Prata lite grann. Berätta en liten hemlighet.
Lilo bara, what? De gör det faktiskt. De flörtar. Älsklingarna. De gör det. De gör det. Åh nej, nu blir hon sur. Nej. Okej. De har faktiskt pussats. Åh, de gjorde det helt själv. Jag lovar. Jag lovar. Jag lovar och svär. Det var enda jag gjorde var att jag började samtalen. Jag sa åt dem att snacka om grejer. Och så ville jag se hur, om de faktiskt ville snacka om de grejerna. Och nu ville de. Älsklingarna, okej. Vi har någonting på G här. Sami verkar glad. Sami verkar glad. Tjejen som hon tycker om att bo med gillar henne. Okej. Vi har haft. Vi fick aldrig gå med Mario på marknaden och sånt där. Men det är svårt med skolan. Men idag är det fredag. Så vi har egentligen hela helgen på oss att göra det. I nästa avsnitt. Okej. Sami och Lilo har fått lite känslor. Och det är så mysigt. Och det är ju perfekt. För att de bor tillsammans och Lilo har fått så bra kontakt med barnen och tycker om dem jättemycket. Och kommer lilla lilla lillen. Va? Okej. Jag tror inte de förstår vad som händer. Men det är ju vi. Så Sami verkar tipptopp glad och Lilo verkar trött. Då får vi se. De har fått sin första lilla puss. Jag tror inte att det räknas som en första kyss eftersom att det var mistelkyss. Men vi får se. I nästa avsnitt kanske de får en riktig puss. Tack för att du kollade med mig idag, så snackas vi i nästa avsnitt. Ha det!